Idag kan vi våga åka med parallella underben och rena skär. Våga åka på rena skär nu, branten. Bra Alvar, förra åket är bättre tycker jag. Fortsätt att luta kroppen över ytterskidan mera. Vinkla ytterskidan mera så att jag får mera sväng i radien. Ja, vinkla över kroppen över ytterskidan så får du mer tryck i den och då svänger den mer. Okej. Okay. Grymt Alvar. Det som gjorde nu från början eller förut. Och våga göra det hela vägen ner nu då. Inte bara där uppe, hela vägen ner. Nikolaj, känner du att du kan åka rena skär nu då? Ja. Grymt Nikolaj, kör vi. Vi kan köra efteråt. Bra Micke, då är välkommen ner du och Micke. Nikolaj. Kusmin. Bäst i vallarna, Nikolaj. Brorsan. Micke. Alla tränar samma varma bana. Måga se till innan de åker iväg så att säga något ordet. De som vill ha en feedback. Kan du göra likadant nu då, Frasse, så att du håller höftvinkeln men du känner att du kan åka renare skär, så blir det här suveränt då, tror jag. Ja. Bra Frasse, våga nu. Upp mindre axel och åk på vinklade höfter. Det står en Svensson på start, tror jag. Isak Frasse Svensson. Ja, Frasse. Vad tycker du själv? Ja, det är lite... Vakna skidorna, men det gick ändå hyfsat på nedre delen, tycker jag. Jag tycker jag också, så det är inget större fel. Så kör in dem där och så snackar vi sen mer om det. Ja. Vad tycker du själv om förra åket, William? Ja. Helt okej. Tycker du att du fick till den där vinkeln i höften du pratade om? Ja, det är vissa svängar. Ja, helt rätt. Man ser branten här du inte får till. Det blir svängar så lång, så svänger jag dem jättelång. Så får du upp sidan och in. Nu är nästa halv bo på start. Ja, det är Filippa samma sak, för att få upp inre axel också, över kroppen, över ytterskidan istället för luta in. Uppfattat, säger hon. Bra. Vinkla mera bägge skidorna så att vi får bättre skär. Hon nickar. Fällelse. Gipsat lillfinger på start. Emil Strand tycker jag har varit bra idag. Vi fortsätter Emil att hitta ytterskidan ingångarna. Rena skär. Får du mer vinkel in i ditt nät så får du mer tryck på ytterskidan. Han nickar sig, ja.
Halvar på start. Halvar är bättre och bättre. Han fortsätter luta ut över kroppen och vittja skidan. Och får rena skär. Då blir han bättre och bättre. Kom an. Fortsätt att göra samma lika med skärna. Rena skär, tack. På samma sätt. Våga åka närmare käpparna med mer vinklar. Yes, go. Selma på sätt. Vänstersvängar kommer före innerarmen. När man svänger till vänster är innerarmen kvar. Eller ytterarmen kvar. Oj, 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 veckans. Vänta, nu har jag hört på här. Håll kvar. Håll start. Håll start. Det gick det, Iris? Det är bra! Gick det bra? Är det säkert? Ja! Lever du? Ja! Du ser yr ut! Jag får inte åka! Kan du inte åka på en skida, Iris? Va? Kan du inte åka på en skida? Nej. Läskigt. Är det? Ja. Välkommen, Iris! Iris, går det bra? Ja. Hur bra går det då, Iris? Går det inget bra? Iris har lite problem här ibland med att ta sig upp till skidan. Repetera. Iris har lite problem med att ta sig upp till skidan just nu. Så att vi, det har ju gått bra med henne, men måste ramla halka klart.